Han är rockprofessor, får vi väl kalla honom. Han har skrivit en ny bok som heter Kausologi som vi ska prata senare om. Sen är han också en grym tippare eller siare. Ja, det måste man väl ändå säga, va? Ganska unik. Ja, kolla in det här som hände förra veckan i Nyhetsmorgon. Blir det mera hjärta så vore ju Bob Dylan vore ju jättekul tycker jag. Han har ju funnits med i spekulationerna ganska länge. Och det skulle ju stretcha priset lite. Och man har ju gjort det förut. Man har ju gett först med playwrights, med dramatiker och Churchill tycker jag en liten stretch överhuvudtaget. Så jag tycker det kunde vara läge nu att vidga litteraturbegreppet i så mått då. Mikael Dahlén, den enda i hela Sverige förutom Svenska Akademins ledamöter som visste att Bob Dylan skulle få litteraturpriset. Jag kommer leva på det här ett år nu. Lägga till det på mitt visitkort. Litteraturprofet. Ja. Faktiskt, det kan du nästan göra för alla andra stod ju i chock efter beskedet. Ja, ja men jag också. Glädjechock. Ja, vad kul. Hur tänkte du när du resonerade som du gjorde? Ja, men dels så tänkte jag utifrån mig själv att jag alltid gillat covers på Bob Dylans låtar. Jag tycker att hans texter alltid har varit mycket bättre än hans musik. Mm. Så det har jag förstått att texterna har ju någonting verkligen som tilltalar, som gör att de tolkas och tolkas om igen. Sen har ju Svenska Akademin har ju bytt besättning till en väsentlig del och tänkte att det kunde vara läge för dem att göra ett avtryck, staka ut en ny riktning. Mm. Och sen har ju amerikaner legat på ganska långt fram i kön. Så tänkte man kombinera dem så, men ja, varför inte? Så kom du fram till Bob Dylan. Yes. Jag hade inte gjort det, men det var bra. Lät som det inte var kaos i din hjärna där, utan att du hade klockrena resonemang. Vi ska se om det är kaos i din kropp, för du har suttit och sagt andra saker också som du har 2 månader på dig att bevisa fortfarande. Vi tittar på ett annat klipp. Det verkar i stort sett gå, så jag tänkte det ska väl till och med gå för en spinkig varelse som jag blir starkast i Sverige. En spinkig varelse som jag ska bli starkast i Sverige, så lät det för ännu länge sedan i Nyhetsmorgon. Hur går det? Jag gillar ju att ta i lite grann. Ja. Och jag försöker med sånt som folk bevisligen inte tror på. Så vi får se om jag blir en styrkeprofet också. Det är 2 månader kvar på året och de 2 månaderna håller jag hårt fast vid. Jag gjorde ett litet misstag och sprang 5 maraton 5 dagar i rad i somras. Oj! Vilket är en usel kombination med styrkelyft har jag märkt. Men var det också en av dina många, många utmaningar? Ja, och där fick jag hjälp. Jag blev utmanad av en gammal student som tyckte, ska inte du testa? Han tyckte att det galnaste han kom på som skulle kunna nappa på något sånt var jag. Och det gjorde jag ju. Fast vem springer 5 maraton på 5 dagar? Det är galen. Nej, men alltså, det är galenskap att springa 1 maraton. Men fötterna pajade en månad efter det. Och så jag kom lite efter och så åt jag inte ordentligt. Så just nu känner jag att jag behöver de här sista 2 månaderna. Men det ska gå. Det ska gå. Ja. Men hur stark har du blivit då? Vad har du gjort? Jag håller på att högrepetitionsträna lite nu eftersom jag har problem med fötterna. Ja. Så relativt min kroppsvikt är ganska bra. Om jag tar min dubbla kroppsvikt i marklyft så kan jag dra iväg i 50 repetitioner i alla fall, upp och ner. Så. Men du måste ju nästan anpassa det. Du blir starkast i för... Alltså man måste ju sätta det i relation till... Ja, det är grunden. Ja, men inte ens jag liksom... är så naiv och så fåfäng att jag skulle tro att jag skulle kunna matcha de stora tjejerna och killarna. Utan det är med tanke på att det är så spinky. Ja, samtalet är på väg mot lite kaos. Och vi ska prata mer om det med anledning av din bok i nästa del av Nyhetsmorgon. Fint att ha dig här, Mikael. Tack. Kausologi, väldigt häftig bok som kan göra mycket med en.